Eilert By, ny på HK. Stämmer bra det. Kommer från Stiga. Ja, från GGP Stiga precis. Ja. Och du har tagit dig an Kioti. Vi har ju Kioti sedan 2009. Mm-hmm. 2009 jobbar HK med Kioti. Ja. Och har Nordenagenturen förutom Danmark då, på Kioti-traktorerna. Och det är ju för att fylla ett behov som finns hos kunderna. Vi har ju många kommuner, fastighetsförvaltare som behöver ha traktorer. Hur kallar du det här kompakt? Ja, kan man kompakt, säga. Då? Men vi har ju, alltså du har ju upp till 130 hästar idag. Jaha, ja. Så att jag menar från 26 till 130 hästar, det är ett ganska stort sortiment. Ja, ja. Det där kan man använda så i snöröjningen och så. Ja, det kan du. Jag hade en kund här nu för en liten stund sedan som ville ha en och köra in i samhällen med snöröjning och saltning och sandning. Och sen har vi de här lite mellanstora, de är ju mycket idrottsplaner, konstgräsplaner, man ska på olika sätt jobba där. Så och ända ner till... Ja, det minsta är ju faktiskt, idag har vi en 26 hästar då. Jaha. Ja, en liten, en lilla. Ja, den var fin. Ja. Ja, den kan du använda nästan privat. Ja, det kan vara en liten hästgård. Man ska, ska dra runt en liten paddock eller om du ska ploga cykelbanor. Och sen är det som ett komplement till gräsklipparna. Du kanske har på sommaren kör du gräsklippning med en Toro. Mm. Och sen på vintern då kanske du kör snö och sandning då med en Kioti. Och sen har vi ju hakor och redskapsbärarna som är ju då både sop och gräsklippar och alltihopa. Ja, det är ett stort sortiment. Ja. Vad var det? 400 produkter eller någonting? Ja, det kan det säkert vara. Jag har inte riktigt på den, men det kan det säkert vara. Hur känns det att ta sig an en sån här marknad då? Det känns jättespännande. Det är ju roligt att jobba med folk som har det som yrke och använda produkterna. För då blir det ju mer ett seriöst samarbete. Ja. Och man blir en partner, en samarbetspartner istället för bara säljare. Mm. Det tycker jag känns jätteroligt. Sen har jag alltid tyckt om traktorer och maskiner. Så att, ja, ja. Alltså den biten partner, ja. Du följer kunden och du har samband och du följer upp. Visa maskinen till kunden. Mm. Vi demar hos kunden. Vi levererar maskinen hos kunden. Vi har eftermarknad med service antingen lokalt på våra verkstäder. Mm. Eller med servicebuss, ambulerande servicebuss. Mm. Vi har delar i Halmstad. Vi har i princip... De flesta delarna har vi i Halmstad. Beställer kunden innan klockan 3, då har han delarna dagen efter. Det är en väldigt hög servicegrad. Ja. Och sen har kunden då, kanske efter 5 år eller 3 år, antingen inte behöver maskin eller har ett annat behov, då byter vi in den begagnat. Så att det är det jag menar, partner. Att vi hjälper kunden att växa i den riktning som deras företag utvecklas. Det där är ju känsligt, att hjälpa honom med begagnad inbytesmaskin. Ja. Så vi tar hand om kunden. En del lämnar ju kunden. De säljer nytt och sen vi vill ju liksom vara med hela vägen. Men det kostar väl på liksom att ta hand om begagnade maskiner. Ja, men sen har ju vi en hel del kunder som där nytt inte passar. Ja, ja, ja. Som vill ha begagnad. Då kan vi laga upp och serva upp den här begagnade maskinen och få den i bra skick och så säljer vi den till nästa då. Så det är det som är så trevligt, att vi hittar ju liksom maskiner i olika segment för nästan alla kunder på proffssidan. Eilert By, det verkar norskt. Det är norskt, ja. Född i Bergen i Norge.